Hej på er, gott folk. Ja. Idag är det torsdag och som ni vet så gick pappa bort i förra månaden och igår så begravdes han och ja, begravningen gick gick bra tycker jag. Pressen som vi ville ha, ja, som vi egentligen ville ha, hade blivit sjuk tyvärr, så vi fick en annan präst istället. Men, och sen skulle vi tända ljus vid graven efteråt. Men det var något strul med tändaren, så det gick inte tyvärr. Men vi gick hem till, jag och Sebbe gick hem till honom och hämtade en annan tändare, och då fick vi igång ett av ljusen i alla fall, så ja, det är alltid något. Och den här tröjan jag har på mig, den köpte jag speciellt för begravningen, gjorde jag. Så den hade jag på mig igår. Ja. Här är programbladet för begravningen. Nu ser det, pappas namn står här högst upp på framsidan, och sen är det födelsedatum och dödsdatum, och så är det tid och plats för begravningsgudstjänsten. Så där också. Så är det bild på hjärtan här, och ja, så låt mig visa hur det ser ut som vi här också. Så här ser programmet ut. Först är det klockringning. Sen inledningsmusik, musik, Working Class Hero med John Lennon. Det var Sebastian som valde den låten. Sen salmen, Blott en dag, var det också Sebastian som valde. Sen är det Sebastian håller sitt minnestal. Därefter spelades Dear Dad med Lyricold. Sen höll jag mitt tal. Och sen spelades låten, en låt jag valde, Stay med Shakespeare Sisters. Sen överlåtes en bibelord. Sen bad vi Fader vår. Det var jag som bad om att vi skulle ha den här gamla översättningen. Ja, pappa var ju ateist, men prästen vi pratade med frågade vilken översättning av Fader vår vi skulle ha, och jag sa bestämt då att vi ville ha den här gamla. Sen sjöng vi en psalm som jag hade valt, Tryggare kan ingen vara. Sen som avslutning på själva gudstjänsten spelades något som ja, det var Mind Games med John Lennon. Sen var vi ute i urnan under klockringning, och tog avsked vid graven. Sen blev det slutbön och välsignelse. Ja, det var jag och Sebastian som bar urnan till graven. Vi bar den ungefär halva vägen var. Ja, plus minus några meter hit eller dit. Ja, Sebastian bar första biten och sen tog jag över. Och vi sänkte ner urnan tillsammans. Och så där, jag och Sebbe, och jag tog lite bilder och
Så jag filmade ju lite också under ceremonin och sådär. Och det materialet kommer ni att få se nu alldeles strax. Jag tänkte att jag skulle läsa upp talet för dig först, som jag höll på begravningen. Och det låter så här. De senaste åren har jag och pappa haft som tradition att i december se filmen Livet är underbart. Där spelar James Stewart karaktären George Bailey, som alltid prioriterar andra framför sig själv. Oavsett vilka problem folk stöter på ställer George alltid upp och ger sig inte förrän allt har ordnat sig. Det får mig att tänka på pappa, för han var likadan. Pappa var snäll, omtänksam och brydde sig om andra in i det sista. I Livet är underbart träffar George en ängel som visar honom hur världen sett ut om George aldrig blivit född. Ingenting är sig likt, och George inser att han påverkat många människors liv på ett positivt sätt. I en scen säger ängeln: varje människas liv berör så många andra människors liv. Utan pappa hade jag inte varit den jag är idag. Vi stod varandra nära, och det känns som att jag förlorat en del av mig själv. Pappa har tagit med sig en del av mig, och en del av honom finns kvar hos mig. Pappa hade det kämpigt mot slutet. När jag besökte honom på Samuelsbergshemmet kände han sig instängd och rastlös. Han sa till mig: du har tur som kan gå ut när du vill. Du kan gå vart du vill och göra vad du vill. Njut av friheten. Dessa visdomsord är värda att bära med sig. Pappa hann uppleva mycket positivt också. År 2004 fick han se ett av sina favoritband live när Sweet kom till stånd för att spela på Vätternfestivalen. Lite senare fick han även se sin gamla barndomsidol Svenne Hedlund uppträda och framföra Hep Stars gamla hitlåt Cadillac. Pappa kommer alltid att vara saknad. Pappa kommer alltid att vara älskad. Pappa kommer alltid att ha en speciell plats i hjärtat. Alla minnen kommer att vårdas ömt, och jag är tacksam för den tid vi fick tillsammans. Slutligen vill jag bara säga att detta inte är något farväl. Detta är ett återseende. Vi kommer att mötas igen en dag. Thank you.
O Herre, ge Kent din frid och låt ditt eviga ljus lysa för honom. Amen. Och så emot Guds rika välsignelse. Det går inte, de har ju brunnit så långt ner så bara får vi inte ner veken med där utan det. Ser du att Roger och Bjuggen? Här ligger han nu alltså i en urna. Det är konstigt. Att det skulle ske så nära jul med det logiskt. Jag hade hoppats att han skulle få uppleva en sista jul och sista nyår och sådär.